Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Idag ska vi ge oss på en dipa från Akia Brygghus, Göteborg vet ni. Den heter Siekumos, jag vet inte. Jag borde kunna ha, eftersom jag själv ställer frågan till själv nu vad fan det betyder. Betyder det säkert något, eller är det något namn eller har en betydelse? Ja, inte en susning. Borde jag ha tagit reda på såklart. Det är en dipa på 8,5%, 44 ml, 45 och 10. 44 ml, 45 kronor. Ja, you figure it out. Simkeos dipa. Ingredienser behöver vi inte säga. Starköl, ja det förstår vi. 18 artwork by Eva Edvardsson. 5 år på förskolan Åsnan i Göteborg, eller? Skämtar de, eller? Så när jag var 5 år, då ritade jag också snören. Men sen kom jag på att jag inte kunde rita, då slutade jag. Herregud. Artwork... Vi läspar alla jävla hipsters. Men, ja, släpp det. Ja, vi korkar upp den här. Vi släpper det. Det är säkert en jättegod dipa i alla fall. Även om... Ja, nej, men jag ska inte harva om sånt där. Fick vi jobba för att få upp lite bubblor ens. Ja, det kom lite på slutet. Ganska fin färg. Bubblorna kom verkligen på slutet och det blev vackert. Nu ska ni få vara med i bakgrunden. Kameran där. Untapped. Kommer ni se er själva på Untapped? Nej, riktigt så funkar det inte, va? Bil, ska visa bilen. Mazda. Jaha, då ska vi se. Ställ den där, känns den? Ja, det gör det fan. Jaha. Ganska neutral doft. För att inte säga väldigt neutral doft. Alltså, lite öl och humle om man vill liksom, men så alltså, ingenting. Ja, ingen doft, vi släpper det. Men då smakar vi då. Tjena, hej! Nu kommer jag att säga det här, det låter lite dumt. Den kändes bra i munnen. Sen kom det styrka och bränna efteråt, tyvärr. När den här tappad. Bäst före. 17.04.21. Gissar vi att det är ett år på de här då? Alltså januari, februari, mars, april. Ja, april. Maj, juni, juli, augusti. Med 4 månader på burk. Det är verkligen så. Du har den i munnen då bara, åh, bra dipa, jävligt skönt. Sen sväljer du, då blir det stickigt, vasst, starkt och bränna. Fan vad tråkigt. Grunden finns ju där, sen sabbas det. Fan, fuck. Bolaget säger, humla aromatisk smak med tydlig beska inslag av mango, ambrosia, kaka, tallkåd, ananas och grapefrukt. De klassiska deepa tonerna finns ju här som är lite starkare, vilket den här är också. Humle aromatisk, humlen finns där. Tydlig bäska, den finns där också. Inslag av mango, det finns lite sötma så det kan vi köpa. Ambrosia kakan också då. Talkådan, den försvinner bort lite. Det finns ju alltid i basen och samma med grapefrukt. Ananas försvinner ju i allt det här, men... Varför blir det så där? Fan! Och så sväljer man och så liksom kommer det som en igelkott upp här. Nej, fan, den är... Fan! Ja, jag blir ledsen och besviken. Det är så onödigt, för grundsmakerna finns ju där. Och sen är det något som bara sabbas. Fan, vad beige. Antiavsnittet ligger på 3,69. Rate på 3,80. Hur det är möjligt. 91 overall, 71 i stil. What the fuck? Ja, skitsamma.
Ja, vad sätter jag för betyg den här, på den här då? Jag kommer ju inte upp i de nivåerna i alla fall, aldrig. Kan jag ens ge en plain 3 till den här? Det är fan tveksamt. Och sen blir det allt bara. Som sagt, vad, den är skitgod endast tills du sväljer. Då blir det, då är det som att kommer en huggorm tillbaka och bara... Fan. Ja, men jag sätter 2,5 på den här. 2,25 till och med kanske. Den är... Fan. Ja, nej men så är det. Dålig öl och sen hälsar vi alla till, vad heter hon, Eva Edvardsson. Eva Edvardsson, 4 år på förskolan Åsnan i Göteborg.